senti un truc. C'est le journal d'un taulard. 4 fångar hittar en gömd dagbok i väggen i sin cell som kan innehålla nyckeln till att komma ut. Fransk film från 2002, inte att blanda med Maleficent, Disney-filmen. Det här var en ganska stor överraskning faktiskt. Trots att 99% av filmen utspelar sig i en och samma fängelsecell, så skulle jag aldrig säga att filmen blir särskilt enformig eller tråkig. Och jag tror det är också på grund av att det är en ständig rotation av nya upptäckter och konflikter som uppstår mellan en ganska intressant och spännande blandning av karaktärerna. Du har transvestiten som både spelar rollen som skolmobbare och hönsmamma. Sen har du en tystlåten bokmal som ger intrycket av att veta mer än vad han medger. Och sen har du en utvecklingsstörd kille som åt upp sin lilla syster. Och sen har du våran protagonist, vår hjälte då, eller ja, det är ingen hjälte egentligen, en korrupt vd. Jag hade ingen aning om att filmen heller för den delen var baserad på Lovecraft-mytos. Den arabiska titeln till Necronomicon kommer du känna igen ifall du är bekant med det. Al-Asif någonting. Och jag gillar att det bara egentligen är som ett bakgrundsbrus till i en större handling om de här 4 karaktärernas rymningsförsök. Men alla teman i det som gör en bra Lovecraft-berättelse effektiv finns där. Alltså det här med människans dårskap och obetydlighet i det kaotiska, mörka och oändliga djupet i kosmon och så vidare. Det som chockerade mig mest med filmen, det var också att den var gjord 2002. Jag trodde det stod 2020 tror jag när jag satte igång den. Och det kändes liksom inte som att den var daterad på grund av det. Förutom möjligtvis vissa visuella effekter som så fattiga ut. Men det gör många effekter idag också i många indie-produktioner. Så även det stack inte ut för mig heller. Rekommenderar absolut att se. Préparez-vous. Looks like you found yourself a hole in the ground there, Will. What do you think, cowboy? I don't know. Another right there. This is something we ain't seen before. En räddningsgrupp ger sig ut för att hitta en bortrövad familj i Vilda Västern som har försvunnit under mystiska omständigheter. Då ska vi se. The Burrowers. Burrower. Kallas också Evil Underground från 2008. Jaha, hyfsad B-film antar jag man kan säga. Ganska underhållande. Tar väldigt många element ifrån Tremors, Hotet från underjorden. Gör någonting typ eget av det. Fast med inte ens i närheten av lika intressanta, välskrivna karaktärer som i Tremors. Min rekommendation är att se Bone Tomahawk med Kurt Russell istället. Där snackar vi Vilda Västern med en twist. Men om du, precis som jag, inte riktigt kan få nog av vardagsmonster B-filmer så är det inte ett helt bortkastad slöseri med tid i alla fall. Det är det inte, tycker jag. Slutet är ju tyvärr det filmen faller på. Det är där liksom sista akten. Det är så himla ofta i såna här skräckfilmer som slutet bara inte kan leverera. Och så även fallet i den här, tycker jag. Clancy Brown är med i filmen. Han är alltid ett nöje att titta på. Och Amber Midthunders pappa, alltså Amber från Prey som kom förra året, han är också med i den här filmen i en liten biroll. Det tyckte jag var lite skoj. Som sagt, helt okej film. Det är en väldigt snäv publik den här filmen är gjord för. Någorlunda kreativ monster B-skräckfilm i Vilda Västern. Det är den här filmen. Tilltalar det så finns det värre sätt att spendera 90 minuter på, tycker jag. She has the perfect life, the perfect husband, Meet me. the perfect career, I want to help you. I'm not so sure you can. the perfect flesh. En psykolog blir besatt av en av sina unga patienter som hon senare upptäcker är kopplad till en gammal förbannelse eller någonting.
Suitable Flesh, regisserad av Joe Lynch, som även gjorde Mayhem från 2017. Den rekommenderar jag faktiskt ganska varmt, Mayhem. Det här är en slags skum throwback till 80-90-tals pulpskräck. Den är skriven av Dennis Paoli, som bland annat skrev manus till Reanimator och From Beyond och Dagon också från 2001. Det är inte helt och hållet en komplimang i det här fallet, men till de få som har sett de här filmerna vet precis vad det innebär. Och nej, Jeffrey Combs är inte med i den här filmen, men Barbara Crampton är det. Så jag vet inte, filmmakarna verkar ju vara helt självmedvetna om vad de sysslar med. Som sagt, det här är gjort för en väldigt, väldigt specifik publik som gillar den typen av skräckfilm med kosmiska inslag. Soundtracket låter som någonting du skulle höra ifrån Melrose Place. Det är väldigt mycket dokusåpa-soundtrack. Allt ifrån scenövergångarna och sånt där. Det är väldigt mycket dokusåpa-känsla över det. Väldigt mycket så här eftermiddags passionsmelodrama man ser på tv när man kommer från skolan till exempel. Men stor dos hypersensualitet och kosmisk knulleri. Skådespeleriet i den här filmen det är över hela jävla kartan, känns det som. Det känns som att man äter oxfilé med en godispåse som tillbehör ibland. Väldigt, väldigt märklig jävla film det här alltså. Storyn är baserad på The Thing on the Doorstep, skriven av H.P. Lovecraft. Filmen känns kanske i min mening lite mer återhållsam än vad den bör vara för att nå fram hela vägen. Alltså den kunde varit lite mer wacky, lite mer konstig, överdriven. Jag är glad att den finns. Jag uppskattar ändå att den är så pass, den har en väldigt tydlig vision och beundransvärd besvikelse. Når inte fram till kultstatus som Reanimator till exempel gör. Tyvärr. Suitable Flesh.